Nästa övning är en sittande överkroppsrotation på boll i kabelmaskin. Antingen kan man göra den i kabelmaskin som vi har här på ett gym, eller så gör man den med ett gummiband hemma. Då fäster man gummibandet enkelt i dörrknoppen och anpassar motståndet genom att flytta olika långt ifrån dörren. När vi börjar sätter vi oss mitt på bollen, lika mycket vikt på höger och vänster sida, 90 grader i knäna, fötterna, knäna i samma riktning. Upprätt överkropp, lätt spänning i bålen, jag greppar tag med bortre handen först, andra handen ovanpå. Målet är att ha samma riktning mellan händer och bröstben och att jag gör en stor rotationsrörelse, utan att luta till höger och vänster eller förflytta vikten. Varsågod. I bortre läget är den hitre handen rak, bortre handen böjd. I det hitre läget kommer den hitre handen vara böjd och den bortre rak. Jag håller hela tiden överkroppen så upprätt som möjligt och blicken är hela tiden centrerad framåt. Tempot är 2 sekunder ut, 2 sekunder tillbaka. Jag gör 6-8 repetitioner per sida. Vilar någon minut, upprepar 1-3 gånger. Lycka till!